man som rektor nu skulle i färd att digitalisera sin skola, vad är de viktigaste ledarskapsegenskaperna man ska ta fasta på? Jag tror att all digital utveckling är fantastisk om man har förstått de analoga processerna till att börja med. Vad kan man göra bättre i sin egen skola? Titta på, försöka göra den så pass optimal det bara går analogt. I kommunikation, i omvärldsbevakning. Och när man känner att man är hemma där, då tycker jag att man digitaliserar. Vet man med sig redan från början att man har problem i sin skola, så tycker jag att man ska se över dem först. Då kan tekniken göra allting så mycket mer fantastiskt när man väl kommer dit.